lite panik. Måste fylla på med lite kaffe. Jag har glömt att brygga idag, så då blir det... Går det där fortare eller? Nej, det här går absolut inte fortare. Jag förstår att kämpa. Men det blir bra. Det blir bra. Hejdå. Hejdå. Jaha, vad ska vi göra idag då, Daniel? Ja, idag är det ju fiskonsdag. Ja, precis. Ja, så nu är vi ute och fiska. Ja. Men det har inte gått så bra för dig på sistone. Plus att du ska bort nästa vecka. Ja, det blir brist på kompetens. Ja, så då tänkte vi köra dubbelförstärkning på Kalle idag. Så vi har tagit in Kalle från Dart. Tjena! Idag ska jag visa frågan här hur man fiskar Ned Rig med Perchmaster-spön från Dart. Ja, man hör ju direkt. Jag har i alla fall en förhoppning om att det ska bli så. Nice. Men vi får se. Fiske är fiske. Och Dalarna är Dalarna. Jag har inte fiskat här på många år. Det har ju varit lite trögt de senaste veckorna. Ja. Men med Ned, jag tror på Ned faktiskt. Det gör det roligt. Ja. Det funkar alltid. Vad har vi för backup annars om inte det går nu? Vi kan alltid pilla fram dropshot. Det tycker Kalle. Mr. Go-To-attack. Nej, men det är ett bra... Om inte Neden funkar kan man fiska lite dropshot och vi kan köra lite vanliga jiggar också. Mm. Kanske någonting som skramlar lite också, något vibrationsbete eller en breaker blade eller något just det. Det finns lite allt möjligt i min låda. Det blir bra. Nu kör vi. Det gör vi. Nu är vi framme, nu ska vi bara rampa isen, kör vi, eller hur? Ja, nu ska vi se om den flyter, den här båten! Lätt om den där! Jag fick tag på det! Jag fick med det på film, det var ju roligt! Mm, det är bra, bara gissa Kasper. Båten flöt iväg, Kalle fick filma. Ja, det var ju sportigt. Vad var det den tog på då? En jointed jerk minnow. Okej. Okay. Den är 9 cm lång och det där är färgen Tilapia Magic. Tilapia Magic. Det som gör den lite speciellt är att den är lite skuren här bak till, så den har fått lite rörelse vänster sig i sidan också. Ja, just det. Den är för övrigt riktigt bra sätt att ned huvudet på och låta hoppa fram på botten där. Ser du? Ja. Det gick ut stort säkert. Ja, du tog ledningen eller? Ja, precis. Det är bra. Nej. Hej då. Det var den borta. Mm. Sådär med er. Första fisken på Ned. Ja. Du vet, jag stod där och filmade dig. Din lilla fisk. Ja, den har ju ätit sig längs med linan där. Ja. Den här låg bara och vila på botten. Men då vet vi att det är långsamt fiske som gäller idag. Ja. Den ska ligga kvar där och greja. Nej. Cut away that. Men du var svalde långt den här. Ja, så pass. Ja, men det var Ned i alla fall, det var trevligt. Kul! Mm. Och se, Nedden, då blir fisken så stor. Ja. Nu ska Kalle lära Daniel en ny grej. Ja. Eller? Jag tänkte visa lite snabbt hur jag har riggat upp en nekorigg här. Då har jag bara lina, flåkarbån, en krok, storlek 1. Det här lilla gummibandet som man monterar på med en wacky tool på bästa sätt. Vad är en wacky tool för något? Det är en... Sån här. Och då tar man ju helt enkelt sin mask, stoppar in den här och sen så puttar du fram ett gummiband här. Just det. Och det gör att du kan sätta kroken under gummibandet utan att skada gummit. Och så är den exponerad och krokar bättre. Varför använder man en sån här gummiring och inte bara kör den i jiggen? Då kan den trilla loss om man fiskar. Den sitter inte 100% på den. Okay. Så den sitter lite, och den ryster på huvudet så kan liksom jiggen lossna från kroken. Det. Och då kan det bli dyrt i längden med tungstensspikar. Men om fisken kommer från det här hållet och äter då? Den är så hungrig så den äter sig längs med hela jiggen och fastnar. Nej, men det löser sig. Ni ska få se här hur den liksom beter sig i vattnet då. Om det syns på tv. Funkar det så? Woho! Det funkade! Första kastet? Ja, nej, andra.
Andra. Mm. På, vad heter den då? Kom igen. Det här är en trickstick. Men det här är en neckorigg. Neckorigg. Inte Ned. Necko. Neckorigg. Ja, precis. Ja. En sån här liten fin 50 grammar eller 20 grammar. Ah, ja. Fick vi testa håren också? Ja, nästan. Du fick ju fisk eller vad, Kalle? Ja, det var ju kul. Men den är typ lila gäddan. Ja, men de är så i den här. Ja, kärnkraftssjön. Men det såg ju så jädra på ja, det här. Har vi någon tång eller? Och titta. Titta där. Äntligen händer det. Äntligen någonting. Oj oj oj. Titta. Bra, Kalle. Ja, tack tack. Ibland får man byta till gamla hederliga metoder. Fat shad med lite tungstenskalle. Tänkte när du fick knapp. Förra var ju inte lika fin. Nej, den hade den här ätit till frukost. Den ja. Hade ju tagit två sådana till frukost till. Ja, men nu så. Nej, men nu. Det här börjar ju likna en abborre i alla fall. Ja, tycker jag vi tar en större. Ja, skönt. Nu blev man lite varm och glad, va? Det var ju dagens bästa. Oj! Snyggt, Kalle! Ja! Båda är bra. Titta vilken fin! Ja, det här är jättekul. Ja, det är rör den på magen. Äter de mycket kräftor? Kanske salamandrar. Och titta! Alltså nu börjar vi närma oss. Eller hur? Vi är halva vägen nu. Halvvägs till jakten. Nej. Säger jag. Halva vägen till målet. Ja. Ja, titta, nu blev den andra Kalle lite sugen nog. Tackar, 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 tackar. Ja. Iman så jag kan få. Oj, här. Vackert. Den var ju fin. Hej då. Hej då. Jag tänkte du med den? Nej, jag var så hungrig. Men böngrejerna är goda. Mm. Jaha. De här. Mm. Jag tyckte också det. Vad är det för någonting? Är det bönor? Ja. Får jag bönor? Vad gör vi då? Men nu äter vi lite lunch och så ska vi testa en till plats. Mm. Vi har ju fått en fin fisk på varje plats. Mm. Bra. Men nästa gång tar vi varm mat med oss, va? Ja, det är lite för kallt. Nej, det är kallt. Vill du köra hovis? Ja, vi kan göra det. Vet man vad man har? Snartan. Det kändes faktiskt som en bra abborre, men det var det inte. Ja, det var ju synd. Är det minuspoäng på abborrkontot nu då? Ja, vad hungrig på det. Den tog på en fatchad. Fatchad. På skalle. Ned Daniel är ute och far. Där vet du. Direkt. Lyft upp bara. Favoritfärgen. Coolt. Hur känns det med Ned då? Jo. Jag kände att den var det, men jag vet inte riktigt när jag ska ge mothugg. Nej. Jag tänkte att jag trodde att den här bara satt fast i stjärten liksom. Ja. Oj. Oj, fin gädda. Woho! Den rullar som en alligator. Jag vet inte vilket hugg. Small boy. Oj, oj, oj. Ja, det var kul i alla fall. Ja. Hoppligt hugg. Jaha. Men den har ju... Vad körde du med då? Ja, vad körde jag med? Swim Minnow. Swim Minnow. I färgen... Arkansas China. Nej, den heter nej. Real Shad. Real Shad. Ja. Ja, det var det du sa. Dubbel smack. Hur fan är den krokad? Tandläkarmottagning. Nej, men det måste ju vara rätt. Ja, det här var nog ingen fara. Det var bara det att den har snurrat in sig alltid. Så. Ja.
Ah! Ska man blöda ännu mer? Thumbnail. Thumbnail. Provide man. Han har fastnat. Nej det. Fan, små blästar vi in. Ja. Titta, man kan flippa med finessbön. Ja, nej, men det här är klart, man står 20 gram. Ja, okej, okay, okej. Okay. Shake Express. Woohoo. Shake Express. Är det första fisken på en sån där vibrationsbete nu eller? Ja, det kan det vara. På just den där eller vad? På den där lär det ju vara det. Det var för lossen också. Det var löst, den vill ha den här. Oh, det blir någon sparar på det. Där. Den var löst. Daniel är fortfarande hungrig, du har ju massa kyckling. Ja, jag får äta kycklingklubben här, ja. Nej, förlåt. Nej, tar vi en till. Ni kanske har sett det, men vi har ju faktiskt fiskat det igen idag. Jag tänkte bara visa hur fint det är. Som hur de har gjort istället för att ha den där dammen där nere. Väldigt nice. Där borta står de där och kissar. Det gick inte jättebra att fiska idag, men jag var bäst. Så är det. Hemligt. It's a wrap. Färdiga yes. För idag? Ja. Skönt. Ja. Hur gick det då? Kallar. Det var ungefär som vi förutspådde. Trögt. Det var trögt. Det var lite trögt. Men vi fick ju några fina abborrar. Om man summerar så var det ju ganska bra ändå. Alltså, snittet. Eller? Ja, om man la ihop alla fiskarna så fick vi en kilo plusare i alla fall. Kanske ett kilo. Med tanke på hur våra fiskar brukar se ut så var det ju ganska bra ändå. Du fick en fin gädda. Ja, det fick jag. Ja. Jag tyckte... Mike Knuckles. Ja, blödde ju en timme. Ja. Men det var... Vi fick ju till och med använda Darts nya hår. Ja, just det. Ja, den var proffskaft. Den här var ju riktigt fin och den var ganska bra pris på den där, va? Jag ska ligga på 599 i butik sen när den kommer ut. Kommer till våren. Och det här är en sån här liten flytkant här också. Så när man är själv och ska hova så kan man vila den lite grann i vattnet utan att den här börjar sjunka ner och bli alldeles tung. Det är skönt. Okay. Så den här, ja, det var ganska, det var ett teleskophandtag och så gick det väl att vika. Och den, man viker ihop den lätt så här så den är smidig och fin och packa ner. Men, var det här flytbälg? Är det det? Ja, det är absolut. Det är en liten sån foamremsa där inne. Okay, så det är inte alls dumt. Och sen fick vi fiskat med våra Perchmasterspön. Det nya SUL som har kastat upp till 15 gram. Ja, det var skönt. Perfekt att fiska. Det var väl det var alla favoriter. Det fanns ju bara ett så vi fick ju slåss lite om det. Ja, jag fick ganska mycket med tid med det i alla fall så jag är nöjd. Ja, jag har ju fiskat med det innan så jag vet ju att det är bra. Ja, det var bra. Sen körde vi även med den med, vad är det för topp? Ja, det är en glasfibertopp som är insplicad i kolfiberklingar. Så det blir som en sån här quivertipp man kan ha till metspön. Perfekt till dropshot om man vill. Om man vill liksom se huggen och sådär. Om man fiskar visuellt så kan jag absolut rekommendera detta. Är det ett sånt som du har? Jajamän, I like it. Nej, men så vi fick ju testat lite och lite beten. Fick fiska med Shake Express och vi körde med lite Ned-prylar. Jag fick första gången jag fick på Ned idag. Och det, jag var ju faktiskt mycket större nere i början där. Mm. Sen fick inte jag någon mer. Men du slog också en rekord. Ja, jag lyckades få en fisk på vibrationsbete på en Shake Express. Ja. Till sist. Det var roligt. Så det var kul. Så den funkar. Mm. Kalle, vad fick du göra för första gången då? Fiska i Kaspers båt. Ja! Det har inte gjort den. Det gick ju bra. Ja, det var jag tyckte det var lite föränt när jag fick den här sista vi testade, Whopper-ploppern. Och då kom det en plog efter den. Men den högg inte tyvärr. Men det var ganska typiskt för idag. Det känns som att de inte var riktigt på hugget. Nej. Det var mycket tjatande innan det skulle nappa. Verkligen. Men tack för att ni tittade allihopa och glöm inte att kommentera, säg vad ni tycker att ni vill se. Och gilla och prenumerera. Precis. Ja. Mycket viktigt. Tack för att du var med. Jätteroligt. Tack för att jag fick vara med. Ja. Det var svinkul. Ja. Och vi lärde oss massor och hoppas att ni lärde er också. Så till nästa gång. Då smäller det på riktigt. Ja. Då kommer kilofyren. Jajamän. Absolut. Hej då. Hej då.